The Bluetooth device is connected successfully. Välkommen till dagens video. Idag så ska jag bara egentligen gå igenom vad jag har gjort på E30. I förra videon så lackade vi bilen och ni fick se färgen i den lilla editen jag gjorde i slutet. Det har hänt en hel del sedan dess. Det har gått en vecka. Jag har inte filmat någonting. Jag har varit in the zone och bara köttat på. Så att jag har inte hunnit filma någonting. Så jag tänkte vi får gå igenom det idag så ska ni få se. Det är lite tråkigt när man går igenom men när jag visar när jag gör. Jag vet, men så blir det. Jag hoppas i alla fall att ni gillar min lilla sån edit i slutet. Allting var gjort med min lilla rig och handheld liksom. Så jag hoppas det blir rätt coolt ändå när det var ihopklippt. Jag gillar det i alla fall. Det var rätt så kul att testa och göra nytt. Så jag funderar på att köpa en liksom lite bättre kamera så att jag kan göra lite mer såna grejer också. För det var ganska kul. I alla fall, bilen. Och som ni ser här så är hela motorn i. Och allting är liksom ihop här igen, eller allting är absolut inte ihop. Men jag har ju lackat hela framvagnsbalken och alla motorfäste och i med motorn. Jag ska lacka om denna. Så om ni tittar här och tänker, vad tråkigt det blev. Jag vet, den ska målas om. Ska bytas färg på denna här. För jag tyckte det blev liksom en... det blev bara tråkigt. Så den kommer bytas färg på så det inte är så jävla grått här. Jag lackerar ju dem också. Och som ni undrar varför de är gula är ju för att vi har dem här. Spindlarna som ska på, men jag har inte fått adapterna till coilsen. Så här är väl inget nytt egentligen. Den plåten sitter fastskruvad här nu. Den skruvar där och där. Sitter som fan. Jättebra. Mycket fint. Så annars är det inte så mycket nytt där egentligen. Jag har lackat golvet. Eller lackat har jag inte gjort. Jag har rollat golvet i bilen med metallfärg. Och blir de alltid gula så nu är det bara svart. Jag funderar på sen när jag sätter i stolarna och sånt om jag skulle göra liksom golv i aluminium så att man liksom inte har lite sån fin golv istället, men ja, det är inte bestämt. Här bak är det som har hänt mest egentligen. Som ni ser, roof wang on the G. Och sen liksom lite vinkeln, den här är lite bättre vinkel uppåt än den förra. Eller den här blir mycket bättre än den förra, men om någon är sugen på att köpa såna här vingar sen så har jag funderat på att kanske göra lite glasfibergrejer. Bland annat den här vingen då kanske. Så om någon är sugen på den så kanske jag kan göra någon form och börja göra sånt. Det skulle vara kul att testa och lära sig hur det funkar också liksom. Och det är väl en ganska bra del att börja på då. Så här ser den ut. Ni ser den är lite så. Ska ju lösas då såklart. Det ska plästas ut av hela skiten. Och precis bara satt ihop den här lite snabbt så. Och slipat in den allting. Här sitter även en kofångare på. Och en liten metall adapterbit jag har gjort där för att det ska liksom flyta ihop med hela sidan. Min tanke med hela det här med den adaptern där, det var ju att när jag väl har sabbat hela jävla kofångaren så vill jag inte hålla på att plasta och göra en ny sån här bit. Så tänkte jag, om jag har en sån aluminiumbit som jag popnitar dit och skruvar dit på den vänster, så när jag sabbar kofångaren så kan jag bara ta av den biten och sätta den på den nya och så passar den dit liksom. Får jag bara kapa bort hörnet på den nya och sätta dit den. Men detta här är bara första testbiten och den blir inte helt hundra. Ni ser vinkeln här är inte helt så. Den sitter kanske inte den ska heller, men ja, ni ser vinkeln här blir lite fel. Så där är lite annat sånt som ska fixas till. Nu behöver vi ha två nya sådana då. Det har jag bara gjort denna sidan och bara test. Här under har inte hänt så jävla mycket. Allting har ju blivit lackat och så. Men jag har inte monterat tillbaka tank allt här. Men vi har ju en ljuddämpare här borta. Som ni ser nu så ligger den ligger upp och ner. Vi har fått göra den här lilla, liksom, bara för att den ska passa här. Så den går härifrån, så. Och sen så, pang, rätt ut där. Och sen så tänkte jag dela det till två stycken, 2,5 tums. Och sticka ut dem en bit. Så det blir en stor jävla ljuddämpa på den här. Men det är egentligen bara tänkt för att jag vill inte ha avgasljudet. Jag vill bara ha sån liksom dovt avgasljud. Och sen när wastegaten öppnas så ska det bara låta jävligt liksom. Så har jag ganska stor, så detta här är 76 mm centimeters Simons ljuddämpare. Så det blir nog bra. Ja, nu ser ni den biten här från en annan vinkel. Jag gillar denna vinkeln som fan med takvingen alltså. Det ser så jävla coolt ut. Det kommer bli riktigt fett hela, alltså, hela allting. Jag har inte monterat ihop liksom allt i bilen än för att, ja, det känns bara jobbigt. Vi ska börja beställa mer delar nu, typ en framruta, en
Jag behöver de gångjärnen till bagageluckan. Ja, massa andra grejer som jag glömmer bort när jag står och filmar dem. Ja, nu ska jag köpa mer grejer liksom. Nu kan jag filma här under, kan jag. Får ni se. Fin målad sån, äcklig styrväxel. Fina målade såna. Massa annat. Slangar och drabbel liksom. Här går röret. Jag är så jävla nöjd med röret. Kolla. Det är så jävla tight fit. Men det blir så jävla bra. Det är så trångt här. Det är bara liksom. Det är så trångt. Överallt. Bara trångt. Men det går liksom. Och sen bara rätt bak och rätt ut. Så. Så jag är jävligt nöjd med hur röret blev. Och sen den här biten. Som du ser uppe på ventilkroppen liksom. Jag funderar på att bara polera denna. Så den blir liksom snorblank. Så här är ju dörrsidorna. Som blir lackade i samma färg som buren då. Och här är den som alla tycker om mest. Louboutin dörrsidan. Så jävla fett. Jag orkar inte varje gång jag ser den här så. Det blir lite för bra egentligen. Nej, så här är veckans uppdatering nu egentligen. Planen är att jag ska byta batteri för det håller på det. Så det var egentligen allt jag hade att visa idag. Men det kommer med. Jag ska försöka vara lite duktigare med att filma allting när det jag gör nästa vecka. Så att, liksom, så att ni får se någonting mer än att jag bara går babbla och pekar på grejer. Liksom. Men som ni ser, det har blivit gjort ganska mycket. Och jag var ganska stressad alltså, med allt detta här. Så att denna veckan vill jag bara köta på så att jag känner att jag ligger i fas. Och nu känner jag att jag ligger liksom lite före också. Det känns ju riktigt bra. Idag, när detta släpps och filmas, så är det 32 dagar kvar till Elmia. Eller tills mässan öppnar. Och då ska ju bilen stå där, så att den ska vara klar tidigare. Men jag tycker fan att det känns inte så jävla stressigt längre. Mitt mål är att ha lackat de sista gröna delarna till nästa vecka då. Och det är Q-fångaren, takvingen och huven egentligen. Sen ska det inte lackas mer grönt. Sen ska jag ha en dragwing i plåt också. Liknande den jag har på den andra. Jag har lite nya planer med denna här. Som jag inte gjorde på den andra. Som jag ville göra på den andra men jag aldrig gjorde det. Så det kommer nu bli på denna istället. Och det kommer bli fett som fan. Så stay tuned. Gillar ni vad ni ser så prenumerera. Gilla om ni gillar det. Och skita i det om ni skiter i det. Så ses vi i nästa video.